År 1210 ägde en viktig uppgörelse rum mellan två mäktiga ätter. Man talar om slaget vid Gistillren. Kung Erik gick segrande ur striden, men kung Sverker miste livet. Men var det verkligen ett slag? Och var var det i så fall som sammandrabbningen ägde rum? För att söka sanningen om slaget genomförde Tidaholms museum en undersökning med georadar. Utrustningen visade att det finns oförklarliga gropar och gav utslag på flera punkter där det kan finnas både metaller och organiskt material. Är det spår efter slaget? För att veta vad som kan finnas i groparna behöver vi borra oss in i marken. Nu är vi redo för nästa undersökningsfas. Vill du vara med?